Jag är 1,80 och väger 75 kilo. Du väger mer än jag, din dvärgköttbulle. Skallig, ja? Ja, jag är skallig. Jag är rakad, ditt jävla maskhuvud. Jag har inte betalt din jävla hemsida. Alla kan se själva att du har snott den från amerikanska rapparen Trick Daddy. Kolla www.emilush.com och sen www.thug.com, THUG, så får ni se vilken jävla fake han är, alltså. Jag är en tankeläsare, jag vet vad du ska rappa om. Du säger jag är skallig, vad fan snackar om? Och nästan alla tjejer du träffat är från Lunar. Och jag har haft mycket flera tjejer än du har. Du är för keff för legenden, vem lurar vem än? Fattar du inte planen, jag stod i dina fans. Och vadå röka på, ska jag ge dig lavetter? Enda drogen du tagit är huvudvärkstabletter. Min polare fick barn, hon är 3 år, den flamman. Ska jag visa din musik eller är hon för gammal? Jag vet brudar som säger du är skitdåligt sex. Och Marke har fan i mig knullat i det. För jag ska käka den dvärgen som majskolvar. Det borde raka dina dreads, ser ut som bajskorvar. Och du har blåst artisten för att få lite bröst. Hela du är en fake, du har klippt in din röst. Och låten med intens, med bilar och spiljo. Det är från en alban, du har stulit din video. Det luktar bajs i din mun, har ni känt hans ande direkt? Emil Usch, namnet passar dig perfekt. Fortsätt att spela Rambo, Emil Usch. Så kommer du inte bli 21, din lilla puss. Bara snackar om mitt döda släkt, vilket svin. Det är lugnt när jag är kåt, så bara ringer jag Katrin. Fortsätt att spela Rambo, Emil Usch. Så kommer du inte bli 21, din lilla puss. Bara snackar om mitt döda släkt, vilket svin. Det är lugnt när jag är kåt, så bara ringer jag Katrin. Så vem är han? Han är rappare med skalle som ett pannträd, som ligger och spyr efter en överdos av tandkräm. Som rappar om droger som att han använder det, när det närmaste han kommer till programmet Wiz på TV3. Visst, det är många barn som tycker han är ball, för han är den enda svenska rapparen som bryter som Steven Seagal. Vad kan han förutom att visa fingern, när han måste visa lägg för att få se Sagan om ringen? Så vad fan har jag att göra med det här? Att dissa Emil Usch med sina underlivsbesvär? Jo, vet ni vad det allra roligaste är? Det är polisen som har hjälpt honom få fram sin karriär. När Emil Usch dissar polisen så blir han en profet. Men när legenden dissar Bark så snor han publicitet. Klart jag backar honom, vi är coolare sen barnsben. Vi springer inte runt och leker gangsters med talfel. Fortsätt att spela Rambo, Emil Usch. Så kommer du inte bli 21, din lilla puss. Bark snackar om min döda släkt, vilket svin. Det är lugnt när jag är kåt, så bara ringer jag Katrin. Fortsätt att spela Rambo, Emil Usch. Så kommer du inte bli 21, din lilla puss. Bark snackar om min döda släkt, vilket svin. Det är lugnt när jag är kåt, så bara ringer jag Katrin. Bark är en tönt som vill hänga med eliten. Jag var vid din dörr, tänkte tända med spriten. Helt fucking själv, tänkte bända upp lite. Öppna nästa gång, annars spräng jag upp skiten. Gjorde du mig känd då, vad fan var det om kidnapp? Du tror att du är Bruce Lee, vad fan är det för skitsnack? Du vet du är ful som en 80-årig stringslida. Glöm Skåne, Skåne är på min sida. Emil, lägg rappen på hyllan. Du säger du har kysst massa killar på fyllan. Insider skapar dig, där fick du svaren. Om Aschberg tog fram den skulle du suga av den. Ja men ta det till gatan, bara kom om du vågar. Du är ungefär lika mycket gangster som Borat. Vi gör hiphop, musik, Emil Usch gör ballader. Blås vem du vill men aldrig araber. Fortsätt att spela Rambo, Emil Usch. Så kommer du inte bli 21, din lilla puss. Bark snackar om min döda släkt, vilket svin. Det är lugnt när jag är kåt, så bara ringer jag Katrin. Fortsätt att spela Rambo, Emil Usch. Så kommer du inte bli 21, din lilla puss. Bark snackar om min döda släkt, vilket svin. Det är lugnt när jag är kåt, så bara ringer jag Katrin. Fortsätt att spela Rambo, Emil Usch. Så kommer du inte bli 21, din lilla puss. Bark snackar om min döda släkt, vilket svin. Det är lugnt när jag är kåt, så bara ringer jag Katrin. Fortsätt att spela Rambo, Emil Usch. Så kommer du inte bli 21, din lilla puss. Bark snackar om min döda släkt, vilket svin. Det är lugnt när jag är kåt, så bara ringer jag Katrin. Och Demko skulle göra det gratis. Inga pengar alls var inblandade. Fråga honom vem som helst. Dina ex visar lägg för att köpa en glassman. Seriöst, Emil Usch. Och Knarkbark, du gör det du är bäst på istället. Snorta koks med en 50-lapp.